2017 så inledde Skidförbundet en satsning på klimatet. Och tillsammans med Vattenfall som då blev Smart Energy Partner så såg vi över verksamheten och tittade på hur vi skulle kunna göra för att minska våra klimatutsläpp. Inför alpina VM i Åre 2019 så satte vi tillsammans med Vattenfall upp 380 kvadratmeter solceller på vårt kontorstak i Åre. Nu ett år senare har det visat sig att ungefär 20% av vår totala elkonsumtion kommer från de här solcellerna. Dessutom så har vi sålt 8000 kWh tillbaka till vår elleverantör. Det här är el som går till driften av vårt kontor men också till tävlingsarenan i stort. Och dessutom så har vi nu kunnat börja ladda vår elbil med el från våra solceller.